Jag tycker vi tassar här lite kring ämnet, tassar lite som katten het gröt. Mm. Alla vet vad problemet med sjukvården är. Mm. Sjuksköterskorna. Dessa avskum. Dessa slynor. Dessa gula bländpimplande jävla as som går omkring där lönfeta i sina vita rockar med en jävla kors på, kommer in och buffar upp kudden. Jag tycker de ska bort. De ska bort. Överbetalda, förbannade jävla. Det var mitt resonemang. Ja, kom du fram till något eller det var? Nej, jag vill få igång en debatt.